just nu här vid Fridhemsplan så är det bara en av de här dagarna jag ser trafiken. När ingenting funkar. Idag är det ettan som inte funkar och gröna linjen som har stopp. Så idag ska vi bara strosa runt lite. Kolla hur det ser ut och hur SL hanterar. Just nu skickar de iväg alla bussar bara. Här vid ettan. Och den bussen jag åkte med, jag var 40 minuter försenad. Och de vände bussen här. Så här ser det ut just nu. Som ni ser så ska alla med här med ettan. Som tur är så fixade det sig ganska fort. Men den där bussen är ungefär 40 minuter försenad och den där är kanske 25. Så det är liksom inte så ovanligt att det blir så här på buss 1. På grund av köer helt enkelt. Får se. Så det här var alltså första felet i ettan. Som det inte går så bra för. Och ettan är ju en av de värsta stombussarna. Faktiskt värre än fyran. Med att hålla tiden. Men vi går ner och kollar hur det ser ut vid gröna linjen. Jag vet inte om det har fixat sig nu. Men det stod... Ja. Här har ni. Det är ett växelfel. Vid Torbäcksplan. Som ni ser här. Att de alla går ut ur stationen. Jag ska ner och kolla hur det ser ut. Det verkar som att gröna linjen står still. Mellan Fridhemsplan och Torridsplan. Det stod att det kördes tåg i skytteltrafik. Och ersättningsbussar kommer inte komma för ett tag. Så vi får se vad som händer. Okej, de tömmer allt. De tömmer plattformen och allting. Ja, det här tåget kommer inte åka någon vart. Vi ser vad de säger. Är det ens någon som sitter i tåget? Nej, det är ingen här. Ska vi se vidare inne? Personalen verkar bara försvunnit. Det är stopp mellan Odenplan och Torridsplan. Så jag tror att innerstan avgår från andra sidan. Det verkar som att det här tåget Torridsplan. Lite personal här, vi går och frågar dem. Nu verkar det som att det där tåget åker iväg. Och det åker väl till Farsta strand antar jag. Nu har de lyst upp. Så det där tåget kanske kommer iväg. Det där. Ja, det åker iväg mot Farsta strand. Det är ersättningsbuss antar jag. Se. Ja, jag tror inte det kommer någon. Vi sätter ett mål för den här videon. Jag brukar alltid göra det när det är störningar i trafiken. Vi ska försöka ta oss till Alvik idag. Får se hur långt det tar. Klockan är nu 16.20 någonting sånt. Får se när vi är framme i Alvik. Okej, det är några som är kvar på den här plattformen. Några på den andra plattformen. Men de flesta verkar sig röra sig mot ersättningsbussarna. Så vi tar oss dit också. Jag antar bara att de går härifrån. Uppe vid Fridhemsplan. Fridhemsplan. Så vi går upp hit. Okej, alltid bara ett stort frågetecken. Det är ingen här som hjälper. Men jag antar att det är bara att gå till det vanliga stället. Där ersättningsbussarna brukar gå. Antingen är det här borta där ettan går. Eller köra borta vid... där bussarna 745 går. Ja. Flesta verkar stå borta vettan. Och där står det ersättningsbuss. Så vi går dit. Ungefär 10 minuter har gått. Ingen ersättningsbuss. Såklart. Och folk bara kommer ut från stationen. Och det blir mer och mer fullt här på gatan. Så jag väljer att stå här inne. Och se vad som händer. Ja, nu märker man. De har väl fått information. Alla i det där tåget. Så nu är alla på väg ut. Till ersättningsbussen. Och vart är den? Ja, den kommer väl. Någon gång inom 45 minuter. Grejen är att man kan ju ta buss 1 som kommer borta. Men
Jag kommer inte göra det för att jag tror inte det är de flesta kommer göra det. Så jag tar och väntar på ersättningsbussen. Vi går ner till plattformen och kollar hur det ser ut. Nu kom det ju massa bussar som ersätter gröna linjen. Men det största problemet är att de åker ju inte dit alla. Förlåt, det gick det bra? Ja. De åker ju till Sankt Eriksplan och inte dit alla andra behöver. Så vi går över och väntar och alla verkar tro att den här går till Torhetsplan, vilket den inte gör. Okej, det verkar som att en av de ersättningsbussarna som var här togs ur trafik och vände runt nu så att någon kan köra bort till Torhetsplan. Och det verkar som att de där bussarna ser man alltid och de står säkert. För det står på skylten där flex/tåg, vilket flexbuss betyder att den är flexibel, att den kan köra många linjer. Och jag antar då att det här kanske också är en ersättningsbuss. Midbuss Sollentuna. Eller inte. Men det verkar som att de där bussarna är speciellt. De står säkert i någon depå nära här. Och vi får bara se när den har vänt runt. Så kan vi förhoppningsvis hoppa på den och ta oss till Torhetsplan. Här kan också se effekten av att en person går över, då går nästan alla över. För att de tror väl att den åker till Alvik, vilket den inte gör. En till uppdatering. Vi står här och väntar på en buss. Och jag börjar tänka på att gå. Eller kanske ta ettan till Mariebergsgatan och gå därifrån till Torhetsplan. För att det kommer ingen buss. Det står helt still. Jag börjar tappa hoppet lite. Och det är ganska många andra som också har tappat hoppet. Och tagit ettan istället. Men jag hoppas att den kommer snart. Ingen information från SL såklart. Men vi väntar. Fortfarande ingen syn på någon ersättningsbuss. Jag blev lite uttråkad. Så vi tar dem ner till plattformen och ser om det är någon där igen. Jag fattar inte. Det kommer alltid ut mer och mer folk härifrån. Det är kanske att det är ett tåg som kommer ifrån innerstan och släpper av alla. Säger åt dem att ta bussen. Men nu när jag kollar. Definitionen av gå emot strömmen. Jag vill också säga att den trappan här i mitten, den står still. Nu nere här vid plattformen. Fortfarande folk som hoppas på att deras tåg ska åka. Men jag vet inte om de tror att de kommer åka till Hässelby eller om de åker in mot stan. Eller för tåg in till stan går från andra sidan. Men lite dålig information av SL. De kanske, skulle sätta en person i högtalaren på det här tåget och säga det här tåget rör sig ingenstans. Det kommer inte göra. Nu med hjälp av ett klick så kommer ersättningsbussen ha kommit. Så nu ser jag där borta en röd buss där står ersätt i gröna linjen. Och det är skönt för nu har precis alla klivit på ettan. Ja, den kommer inte bli så full hoppas jag. Se om vi kommer på. Det ser ut som att det står folk redan där framme. Kanske kan klämma på en person. Kom igen nu. Ja, då är vi framme. 17.45 klockan. Där har vi bussen som var efter oss. Det var varmt, vad ska jag säga. Nu går jag och 150 andra bort till tunnelbanan. Se om det kommer något tåg ens. Ni såg ju att det var ganska många som stod borta vid Fridhemsplan och väntade. Eller nej, Torhildsplan. Så vem vet. Kanske jag aldrig kommer ett tåg. Här kom det faktiskt ett tåg till Torhildsplan.
Vi fortsätter. Ser vi om det går något tåg. Ja, vi åker ett station till Stora Mossen, tänker jag. Får vi se om vi kommer iväg. Klockan är här. 17:30 ungefär. Nej, 17:15. Det står att ett tåg går. Så jag litar på honom. Får vi se om det är något tåg här. Nej, det är det inte. Det verkar som att ett tåg precis åkte. Jag vet inte hur lång väntetid det är på nästa. Vi får se. Vällingby 17:51. Man ska aldrig tänka negativt, men 17:51 är om 41 minuter. Har du väntat? Det kommer komma ett tåg tidigare, jag tror faktiskt det. Men 17:51. Då har vi i alla fall ett mål i alla fall. Uppdatering när första tåget kommer. Och det kan nog ta ett på grund av ett växelfel. Och nu länge tar vi 3 bussar som ersätter trafiken. Bussarna trafikerar mellan Sankt Eriksplan och Alvik. Resande mellan Fridhemsplan och Torhusplan hänvisas i första. Ni ser inte, men nu har de ändrat till 17:55. Vilket är om en halvtimme. Förut stod det 4 minuter. Och då trodde jag att den skulle komma om 4 minuter. Men nu står det 17:55. Men vad ska man göra? Okej, de skyltar fortfarande 17:55. Men nu ankommer det tågen då. Ja, inte så farligt. Det här borde gå. De hoppar på och åker till Stora Mossen. Kommer jag avsluta med den här. Det tog en timme för mig att komma ut hit till Stora Mossen från Fridhemsplan. Och egentligen ska det ta 10 kanske. Nu står det att tåget går till Skarpnäck. Så nu kanske man fixar problemet. Om jag ska ge det här. Förra gången jag åkte. Det är en anledning att den här heter tågkaos på gröna linjen igen. För det här hände för nästan exakt ett år sedan. Samma sak. Och då tog det kanske 5 timmar för mig att ta mig ut till Hässelby strand. Och jag tror inte det skulle ha tagit lika lång tid nu. Men det är inte samma allvar på problemet som det var då. Nu är det ju bara växelfel mellan 2 stationer. Så ja, de får en 4 av 10 på att lösa det här. För det tog lite tid för att ersättningsbussarna skulle komma. Och det funkade inte riktigt. Men jag hoppas att ni tyckte om att se mig. Var det jobbigt? Nu ser jag att tåget Skarpnäck har blivit inställt. Det är 7 minuter tills mitt tåg till Torhusplan går. Men tack så mycket för att ni har kollat. Prenumerera om ni gillar vad jag gör. Och jag ser att tåget till Hässelby strand går om 40 minuter. Så om det är så kommer nästa klipp ni ser vara på det tåget som är proppfullt. Jag vet inte om det kan vara hemma. Men tack för att ni har kollat.